Apropå ingenting, här kommer han. Erik Jerka Johansson. Är du redo? Ja. Din tid börjar nu. En, två, tre. Första hankan munnen. Satsa den. En, två, tre. En till. Ja, dubblar igen. Du satsar två. Ja. En, två, tre. Då har du fyra. Bring it. Va? Fyra. Satsa all in. Okej, fyra. En, två, tre. Back. Det är så här man blir speltorsk. Vill du spela mera? Ja. Ja, såklart. Nej, jag stannar på noll. En, två, tre. En, två, tre. Så, nu. Där har du. Nu börjar vi åka. Och vill du satsa den? Den kommer jag satsa. En, två, tre. Fuck. En, två, tre. En, två, tre. Det går så jävla dåligt nu. En, två, tre. En, två, tre. Nu har vi badanker. Vill du satsa? Jag satsar. En, två, tre. Helvetet! En, två, tre. En, två, tre. Så, en. Men badanker, det är nästan du ska stanna. Vad har vi för tid? Två och en halv minut kvar. Ja, okej, okay, då satsar vi den. Du har varit uppe på fyra. Jag vet. Du vet att det går. Jag vet. En, två, tre. Ta den, jäveln. En, två, tre. Jag får nästan gråta. En, två, tre. En, två, tre. Så. Nu. Satsa okay, den jäveln nu då. En, två, tre. Nej! Ta den! En, två, tre! En, två, tre! Satsa den. En, två, tre. Nej! Vi har alltid samma. Du med. Ja, jag vet. Nu är 20 sekunder kvar. En, två, tre. En, två, tre. En, två, tre. En, två, tre. Satsa! En, två, tre. Nej! Tre, en, två, ett, noll. Noll badanker. Hur är det möjligt? Det är en låsning jag gärna tog på sig varje gång jag hade vunnit. Jag märkte det. Ja. Hej då. Hej! Ja, den där killen skulle inte jag släppa lös på ett kasino, kan jag säga. Nej. Vad händer inom dig när du tittar på det här? Jag är helt svettig och bedrövad över att jag är så dum i huvudet. Varje gång jag vunnit den gjorde jag påse. Då gjorde jag sax. Ja. Ja.